Du har aldrig hoppat fallskärm. Du kommer inte hoppa imorgon. Ändå blir det så. Dagen efter står det 23 fallskärmsjägare uppställda framför ett flygplan. Man ställer just där som nummer 23. Om man tvekar att hoppa ifrån luften så kommer det innebära sådana stora avstånd. Det är därför han ställs längst bak. Men en av grabbarna som har nummer 13 i kön, han räcker upp handen och säger att jag vill gärna byta med Gösta om han vill, för jag är skrockfull. Det här sker också. Det här är en visa om upplevelserna Gösta Wallin hade inför och under anfallet av Normandie. Visan heter Normandie 13. Det är en ganska ny platta, men på den här låten så ska ni sjunga med. Med en karta i min ficka och en fallskärm på min rygg, så lämnar jag hangaren och allt det som varit tryggt. Vi fick order av major att ställa upp oss i ett led. I raden av soldater så blev jag nummer 23. Normandie, här kommer vi. Men där längre fram i ledet räckte någon upp sin hand. Det var pojken nummer 13 och han önskar byta plats. Jag som aldrig varit skrockfull såg att pojken var blek. Så jag tog hans nummer 13 och han själv fick bli 23. Det var tyst ombord på planet när vi samlades ihop. Alla stirrade tomt framför sig. Det var då som jag förstod att den tystnad som vi delade, det var orden i en bön. Gode Gud, låt oss få leva, låt oss inte dö. Normandie, här kommer vi. Normandie, här kommer vi. Som ett maskens frö i vinden följer ner från himmelen. Och där nere såg jag elden, en som kom från fienden. Jag tog mark och skar mig loss. Jag var redo för att slåss. Någon sa flash, jag svarade thunder. Det var viskningar i mörkret när vi samlades ihop. 20, 20, 22. Det var knappt man hörde frågan, har någon sett nummer 23? Men pojken nummer 23, han vann sig längre med. Oh.